I februari kommer vi börja visa upp information om restnoterade läkemedel på FASS. Då kommer den som besöker FASS kunna se vilka läkemedel som har information om en pågående restnotering. Man kommer också kunna ta del av Läkemedelsverkets råd om hur man ska hantera situationen. Varför är det viktigt att visa den här informationen just på FASS? FASS används mycket i stor utsträckning både inom vården och av allmänheten. Så att genom att nå ut med den här informationen om restnoteringar via FASS så når vi de som behöver ha den här informationen. Just nu jobbar vi framförallt med att få den tekniska utvecklingen klar och testad så att vi kan ha det här på plats i mitten av februari. Sen jobbar vi också vidare med företagen så att de ska öka kvaliteten i informationen och se till att ha uppdaterad information. Vi har också en dialog med Läkemedelsverket. Vi ser ju att det här är ett steg ett, det vi gör nu. Vi hoppas på att under 2020 kunna komma med steg två, då vi har mycket bättre kvalitet, mycket mer riktat. Det ska vara lätt för både patienter, vårdpersonal, apotekspersonal att veta hur man ska hantera situationer med restnoterade läkemedel. Bättre informationsspridning är ju ett sätt att hantera det här. Men vad är egentligen grundproblemet? Ja, exemplet med förbättrad eller utökad information om rester på FASS är som sagt var ett sätt att hantera problemet med restnoteringar. Men vi måste jobba mycket, mycket bredare om vi ska kunna lösa den här problematiken på sikt. För i grunden så är problemet att det finns en större efterfrågan än vad det finns tillgång på läkemedel och vacciner runt om i världen. Men kan man då inte helt enkelt tillverka mer? Jo, vi skulle kunna tillverka mer och det betyder ju egentligen att vi bygger upp lager någonstans, antingen hos oss eller någon annanstans i den långa leveranskedjan. Det pratas ju ganska mycket nu om beredskapslager och då menar man ju vanligtvis i ett land eller något sånt där. Men man kan naturligtvis ha mera lager hos oss eller apotek eller distributörer. Men det som man måste komma ihåg är att lager, det är bundet kapital. Det betyder vanligtvis att priserna måste justeras uppåt på något sätt. Vad kan vi då göra i Sverige för att säkra tillgången på läkemedel på lång sikt? Ja, utöver att bygga lager som vi redan har pratat om så tror jag vi ska titta på spelreglerna på hela marknaden. Viten, det vill säga någon form av straffavgift man kan leverera, det finns men de skulle kunna vara högre. De är högre i vissa länder. Det kan ju påverka att man absolut inte vill gå i en bristsituation naturligtvis om det är en hög straffavgift. Men det är väl kanske rimligt att tro också att priset då också justeras uppåt. Finns det en stor risk för att man får betala en straffavgift så kanske man då inte går in med lika lågt pris när man lämnar ett anbud exempelvis. Sen periodens varasystemet där man då en gång i månaden utser en månadens vara. Tror jag också man ska fundera över på om det påverkar, hur det påverkar tillgängligheten. En stor del av de restnoteringar som vi pratar om idag finns inom det här utbytessystemet. Det betyder egentligen inte att det föreligger brist på en behandling. Det är bara det att den tabletten som någon kanske var van vid att få byts ut mot ett annat läkemedel. Och då tror jag också man kan uppleva att ja, men jag fick ju den här tabletten förut. Ja, men den finns inte nu. Nu är det den här. För det är den som är månadens vara. Så då har ju faktiskt patienten fått en behandling med en likvärdig behandling. Men det är faktiskt en rest någonstans i systemet. Borde man då istället ha kvartalets vara istället för månadens vara för att få ett mer stabilt system? Jag vet faktiskt inte om jag kan säga det, för vi har fortfarande inte den hela bilden framför oss hur det här påverkar. Men det är en sån analys som vi måste göra tillsammans med alla de andra aktörerna på den här marknaden för att komma till rätta med den här problematiken.